Nej, du kan inte trycka med benet så. Det är här det ska börja så knappt. Och nu är den ju hård här då. Det här kommer vi inte behöva göra sen när de mjukat upp sig lite. Nu är det det där. Så nu är det här viktigt. Det gör vi bara för att det är lättast liksom. Nu ska du se här. Ja, det var krångligt på den förra. Och lättare på den här. Kanske för att jag listar ut vad man kan göra som miljö. Vi är filmiska. Mm. Det här var ojämnt. Fan. Bara för att den ska hållas kvar, tänker jag. Det är nog egentligen kanske inte syftet här egentligen. Sen den runt fönstren. Och sen
Måste